Best of Leonidas? Mannen, jag rullar in som en haj. Man vann ingenting. Det handlar bara om drama, den här skiten. Men ni ska se mig nästa gång. Ser du min stag, major? Jag låg med tre brudar, därför jag sa hattrick. Men det var, jag skäms lite över att jag gjorde det. Hej bro, kolla, jag var 19 år. Ser du, jag är inte van vid tv. Så att kolla, jag kan knappt prata. Jag är jättenervös. Fan, vad Mats jävla kameraban här, va? Lite nervös. Shit, vad nervös jag var. Haha, ja. Vänta, bro. Kolla här, jag är så stel. Ja, då har vi fått en fucking action man clown. Shit, vad tjejerna är nojiga. De vågar verkligen inte åka. Tur att man tar det som... Ah, nej! Vänta, bro, kolla där. Mannen, där är det läskaste jag gjort. Jag blir så taggad. Det här är värre än... Mannen. Att jag gjorde det här, jag gjorde det bara för tv. Jag hade aldrig gjort det annars. Jag är inte redo någonstans. Gå in på YouTube och kolla Flying Leonidas om ni vill ha ett gett skratt. Ja. Jag är lite tjockare. Och det blev det. In och kolla X on the Beach säsong 3. Kolla här, det är säsong 1, säsong 3 och säsong 4. Det är de enda som gäller. Och sen kommer det mer. Mannen, kolla James Bond intro. Min brud är lite show, della show. Kolla här. Nej bror, för du är en bror. Kolla med de här. Kolla hur de beter sig när jag kommer in. Jag drack så mycket. Men jag blev full. Kolla nu, jag hade tagit